Tjena allihopa och välkomna till ännu en video. Och sorry att jag inte lagt upp på typ en vecka, men det har varit jul, nyår och allt sånt, så hoppas ni fattar. I alla fall, för 2-3 veckor sedan sålde jag Cristiano Ronaldo och köpte ett nytt lag. Jag tror ni har sett det. Om ni inte har sett det, ser det ut så här. Jag tror egentligen det här är typ det bästa laget jag haft på cirka 2 år kanske. Om ni minns, på FIFA 15 så hade jag 1000 Kuwaitis rad, ett lag med Ronaldo, Bale, Benzema, jag får med också. Vann 1000 Kuwaitis rad med det laget. Och det här laget är inte, kanske inte riktigt lika bra, men det är det bästa laget jag haft sen det laget. Så om ni minns, i höstas så sa jag att jag skulle möta YouTubers i Waders. Jag har mött Frolle bara, enkel vinst. Men vi har inte mött någon efter den wagen mot Frolle. Så gilla den här videon om ni vill se en wager mellan mig och Evanders. Kommer vara min nästa video här, det kommer inte säkert. Men kommer möta Evanders snart, så gilla videon om ni vill att jag ska möta Evanders. Och spamma hans Twitter att han ska möta mig. Ja. Så eftersom det här laget är svinbra och jag har blivit bättre med, så tänker jag bevisa det genom att vi kör en match i Division 1. Jag har blivit uppflyttad nu till Division 1, spelat Divisionen nu ett tag, bara övat på spelet. Och Division 1 på riktigt, inget bullshit nu. Så har inte kört en enda match i Division 1 än, men jag tänker att vi går in en match i Division 1 och ja, visar att vi kan vinna mot Ivan Lapagne. Då kör vi första matchen någonsin i Division 1, FIFA 18. Och Ronaldinho, Ronaldo, Griezmann, Dembélé. Okej, vi får se. Jag har inte kört FIFA på typ 1-2 veckor nu. Eller det har jag, för jag har precis blivit uppflyttad till Division 1. Men jag har inte spelat på typ en vecka nu på riktigt. Så kom igen. Aj, jag känner mig helt lost. Jag fattar inte varför det... Aj, vilken tur vi har. Jag fattar inte, okej. Fokus, jag har fan inte kört på en vecka typ, så nu är det fokus. Aj, det är sån sinnessjuk delay i den här matchen också, helvete. Ah, det kommer bli mål nu. Åh, vilken tur att jag tryckte innan så han gjorde det när han gjorde sådär. Ah, men jag fattar inte, ni ser, det kommer fan inte gå att spela i den här matchen. Alltså, det är helt omöjligt med såna jävla delay. Alltså, det... Ah, men det var då fan, vilken tur. Alltså, jag måste trycka så långt före för att de ska göra någonting. Vilken tur vi har alltså. Ah, men det var inte till han. Ah, ni ser, de tacklar så långt. Ah, det är tur att den här spelaren inte är så bra alltså. Ah, det går inte. Det är så jävla svårt att spela i FIFA alltså när det är sån här delay. Alltså, det är helt sjukt. Och där är det mål, för vi hinner inte! Ja, fy fan alltså, det är... Ja, det är så jävla så skylla på någonting, men jag säger det, titta här! Och så gör han en chip, ni vet, men titta nu! What? Ja, men vad är det som... Ja, men... Ja, men det är... Vad är det som... Ah, vad fan alltså. Vad är det som händer? Att det där... Alltså, varför händer det där? Varför la Elgaton av mitt under... Nej, alltså. Att vi ska göra det så enkelt för motståndarna när vi redan har det sån här. Helvete, nu kommer alla sitta där och säga att jag bara skyller. Men det är fan alltså. Det är så sjukt på det här spelet att det blir mål nu. Titta här, vad bra vi är. Titta nu. Och tillbaks. Domman! Ja, jag har glömt hur frustrerande det här spelet. Ta den bra. Alltså, att man ens ska behöva vara orolig att han inte tar den när det är ett sånt läge. Okej, då är ju snälla. Ja, det går så långsamt för det är sån jävla. Tillbaks igen och ut på kanten. Snälla nu, in i mitten. Ja, ni ser. Och sen nu. Ja, men du... Alltså, de vill att vi ska bli besvikna genom att inte blåsa direkt så bolljäveln ska hinna gå in. Bra, Boateng. Och nu... Ah, fan, 3-2, snälla nu. In i mitten. Ah, kör nu, Aubameyang. Snälla, måste vara. Ah, vi svetsar. Ah, det kommer bli mål. Har vi det redan 2-1? Alltså, den här spelaren är inte bra. Någon sån jävla tur i början. Bara kom igen, 2-1, Marco Roy. Där, och in i mitten, och tillbaks. Och där, bra. Och Pogba. Jajamän, 2-2 i matchen. Jag säger det, han har bara sån tur. Den här spelaren, 2-2 Pogba. Alla sitter där i början och du är sämst. Så sitter man här och gör 2 mål i 45 minuten. Ja, det där var ju det sjukaste någonsin, att Elgato bara lägger av mitt under en inspelning så allt skiter sig. Bra. Och spring, Kylian. Ja, nu måste det. Bakom honom. Ja, fan, nu är jag bort från situationen. Bra, Kylian. Helvete, vilken jävla... Det är, alltså, det är så mycket delay, så det är... Ja, det är magiskt alltså. Det är helt omöjligt. Det är, jag skojar inte. Ni fattar inte. Ja, det är då fan alltså.
Alltså det är helt... Alltså det är så frustrerande att de inte gör vad man trycker, så det är helt sjukt på det här spelet. Ja men du för fan, varför går ingen in i mitten? Alltså att alla bara står kvar där är... Alltså det är så sinnessjukt! Ja, det blir mål, för det går inte! Vi måste trycka 2 sekunder innan Baffan. Bra, domaren. Bra, gå tillbaks. Ja, det var inte det jag ville. Bra, dessa ger även att passningen var skitdålig. Ja, det är som man ger... Alltså, jag ger fan upp alltså när det kommer till försvarsspel med sånt här jävla... Alltså, ni ser, det är inte ens en målchans, men jag tycker det är så... Ja, det går inte! Det är helt omöjligt! Ah, vad det är så frustrerande att spela en sån här match när det verkligen inte... Alltså, ni ser, jag trycker på tackling och så gör han det bara för att... Ja, det... Ja, det är så... Alltså, att de inte gör vad man trycker den sekunden man trycker, det är så... Alltså, att du... Varför tar han emot bollen? Varför? Varför passar han inte på ett när man trycker? Jo, för det är sån jävla delay. Det är helt sjukt. Alltså, jag fattar inte varför det här alltid händer. Varje gång jag ska visa någonting så går det alltid dåligt av någon anledning. Det är alltid sån jävla delay när jag spelar in. Jag fattar inte om det har något jävla fel med någonting. Att han var så dålig och vi ändå förlorar med... Ja, jag förlorade ändå på grund av delay, så att ni som är bra på spelet som inte kommenterar att jag är sämst, ni vet vad jag snackar om när jag menar det här. Det förändrar egentligen ingenting, för det här laget är fortfarande bäst jag haft. Och när mitt försvar tacklar 2 sekunder efter man trycker, då är det fullkomligt omöjligt. Så att egentligen förändrar det här ingenting. Så gilla den här videon om ni vill att jag ska möta Evanders nästa video jag gör. Kommer säkert inte vara nästa video, men... Vi kommer möta snart, så gilla den här videon om ni vill se det. Så tack i alla fall för att ni kollade på videon och ha det. Alltså det är så sjukt att han kunde vinna som var så jävla dålig också. Han vinner enbart på att det är sån jävla delay. Alltså det är helt sjukt.